Hej! Denna video är från Institutionen för lärande och digital kursutveckling vid KTH, Kungliga Tekniska högskolan. Jag heter Malin Engqvist och jag kommer tillsammans med min kollega Ida Naimi Akbar att hålla i denna presentation där vi kommer att diskutera Open Book och hemtentamen. Open Book innebär att studenter får tillgång till visst material under tiden för examinationen och kan bland annat användas i övervakade salstentor där studenterna till exempel får ta med sig kursboken eller annat kursmaterial till tentamen. Hemtentamen innebär att examinationen är oövervakad och att studenterna besvarar de examinerande uppgifterna i hemmet eller på annan plats. Och eftersom studenterna inte är övervakade har de tillgång till informationskällor som de har tillgängliga. När det kommer till distansexamination är det såklart möjligt att ha övervakad Open Book-examination i form av en digital salstenta. Men i denna video kommer vi att fokusera på oövervakad examination och därmed blir begreppen Open Book och hemtentamen mycket lika eftersom studenterna har tillgång till hjälpmedel vid båda formerna av examination och begreppen kommer därför användas nästan synonymt under denna video. Agendan för denna video är följande. Vi har redan varit inne på vad Open Book och hemtentamen är, men kommer att beskriva det lite närmare och vi kommer även gå in på i vilka syften man kan använda sig av dessa. Vi kommer visa upp några exempel och diskutera olika aspekter kring dessa. Vi kommer också att gå in på hur man kan använda sig av kamratsåterkoppling som en del av examinationen och olika variationsmöjligheter som man har vid skapandet av uppgifter. Här ser ni en överskådlig bild av olika former av distansexamination, där de 3 gråmarkerade vanligtvis inte är en del av Open Book eller hemtentamen. Automatbedömda frågor har vi diskuterat i en annan video som heter Självrättande uppgifter i digitala kurser, och vi har även hållit i ett inspelat Lunch and Learn om automatbedömda uppgifter i examination. Även muntlig examination har diskuterats under Lunch and Learn. Mer information kan ni hitta på KTHs intranät och e-lärandewebben. En hemtentamen kan utformas på många olika sätt. Man kan skapa inlämningsuppgifter, låta studenterna skriva en uppsats eller rapport, be studenterna göra en redovisning som kan spelas in som video eller ljud. Och man kan även göra en kombination av olika former av examination. Till exempel ha några inlämningsuppgifter och en kortare uppsats. Vi kommer att prata mer om vilka formatkrav och friheter man kan ge studenterna gällande deras svar senare i videon. Varför ska man då använda sig av Open Book eller hemtentamen? Digitala salstentor, det vill säga övervakad examination på distans med hjälp av Zoom, kräver stora resurser i form av tentavakter eftersom man bara kan ha ett begränsat antal övervakade studenter i varje Zoom-rum. Dessutom kan det vara svårt att som tentavakt upptäcka eventuellt fusk vid Zoom-övervakning. Till skillnad från digitala salstentor har man vid en hemtentamen anpassat uppgifterna så att övervakning av studenterna inte krävs. Och det kan dessutom användas för att testa andra kunskaper och förmågor hos studenterna än salstentor. Eftersom hemtentamen inte är övervakad och eftersom studenterna har tillgång till information i både kursmaterial och via internet bör man tänka på att inte utforma uppgifterna i en hemtentamen så att det enkelt går att söka reda på svaret på. Om det inte är just studenternas sökförmåga som man vill testa. Därför bör man i en hemtentamen undvika uppgifter där man bara testar att studenterna kan återge fakta, eftersom sådan information enkelt kan sökas reda på. Och därför är det inte möjligt att veta om det är studenten själv som minns faktan eller om det har sökt fram informationen. Hemtentamen är därför bättre lämpad till att testa studenternas högre kognitiva kunskaper, såsom bland annat problemlösning, analysförmåga, syntetisering och utvärdering, och att studenterna kan applicera sina kunskaper för att lösa olika problem. För att lösa uppgifter av denna karaktär hjälper det inte långt att man kan söka reda på viss fakta. Det krävs ofta en större förståelse för ämnet för att man ens ska veta hur man ska tolka uppgiften. Vid en hemtentamen är man inte heller begränsad till att studenterna ska besvara uppgifterna med penna och papper i en tyst sal. Därför är det fullt möjligt att be studenterna använda andra medier för att besvara uppgifter, och det är även möjligt för dig som lärare att använda andra medier för att ge uppgiftsbeskrivningen. Man skulle till exempel kunna be studenterna skapa en modell som de sedan ska beskriva och förklara i en kortare video, eller låta studenterna se en video som de ska lösa en uppgift kring. Nu kommer vi in på det kanske allra viktigaste. Det är alltid syfte som styr hur examinationen kan utformas.
Börja med vad syftet är med examinationen och det specifika syftet med respektive uppgift innan du beslutar dig för hur uppgiften ska utformas. Och återkom till syftet under tiden som du arbetar med uppgiften för att se att syftet verkligen uppfylls. Besvara frågorna varför, vad är det som ska examineras, vem är det som ska examineras innan du går in på hur ska examinationen gå till. Vi har här valt att inte vara så specifika i vårt exempel, men ju mer specifik du kan vara, desto enklare kan det vara att få stöd ur svaren på varför, vad och vem för hur man kan utforma examinationen. I just det här exemplet har vi en kurs som vi förkortar till RAMP 3, i vilken studenterna ska lära sig att använda en riskbedömningsmetod, RAMP, av arbetssituationer såsom lyftarbete. Det övergripande svaret på varför blir därför att studenterna ska visa att de uppfyller lärandemålen i kursen. Och för just den specifika uppgiften som tas upp här är det lärandemålet utveckla förslag på riskreducerande åtgärder och handlingsplaner som ska testas. Svaret på vem är studenterna i kursen, och här kan det hjälpa er om ni känner till vilken studentgrupp ni har, eftersom det då är möjligt att forma examinationen ännu mer utefter den studentgruppen. Självklart utifrån de riktlinjer som finns gällande hur examination får bedrivas på KTH. Efter att vi har besvarat de frågorna har vi gått in på hur, och här har vi skapat en hemtentamensuppgift där studenterna ska föreslå, beskriva, förklara och motivera en riskreducerande åtgärd för att minska risken kopplat till en specifik arbetssituation. Vi kommer att återkomma till detta exempel lite senare. Återkom sedan till syftet och se om uppgiften som du har skapat uppfyller syftet. Här är det viktigt att betänka vad studenterna behöver visa dig för att du ska kunna vara säker i din bedömning av studenten. Här har vi en uppgift från en MOOC från KTHX med namnet High Performance Finite Elements Modeling, där kursdeltagarna får uppgift att lösa ett problem och besvara 2 frågor kopplade till lösningen av problemet. Kursen handlar om att kursdeltagarna ska lära sig en metod för simulering av till exempel luftflöden runt vingarna på ett flygplan eller blodflödet i ett hjärta. I uppgiften ska de först hitta UH som tillhör ett ändligt funktionsrum VH, sådant att ett visst villkor gäller mellan en bilinjär operator och en linjär operator för alla UH av det ändliga funktionsrummet VH. Efter det ska du besvara 2 frågor givet en bas av det ändliga funktionsrummet. Varför det är tillräckligt att bara testa mot en mängd av basfunktioner och inte mot alla funktioner, och hur det är användbart vid numerisk approximation av Galerkin-problemet. I uppgiften behöver det med andra ord göra en del olika saker. Det ska lösa ett problem, motivera och förklara sina lösningar och svara på frågor. Och dessutom behöver det i den andra frågan ha förståelse kring tillämpningen av innebörden av det som det har visat. Det räcker med andra ord inte bara att lösa ett problem. Det måste också kunna besvara frågor relaterade till detta. Nu kommer ett tredje exempel där vi också tittar på hur man kan göra hemexamination i hemtentaformat som autentisk examination. En uppgift som studenterna kan möta i verkliga livet efter de har lämnat studierna på KTH. Det här exemplet är hämtat från en kurs på civilingenjörs- och lärarprogrammet årskurs 5. Så det här är studenter som snart är klara och ska gå ut och kanske jobba i skolan eller någonting annat. Och uppgiften de har varit en ganska bred uppgift. Det är att diskutera och problematisera förhållandet mellan 2 olika dokument och skolpraktiken utifrån det ämne man har läst i kursen. Här har man valt att sätta en kontext. Det betyder att studenterna inte bara kan redogöra sina svar hur som helst, utan de måste anpassa dem till den kontext och den verklighet som är beskriven i uppgiften. Precis som i verkliga livet så skriver man inte bara av sin kunskap, utan den ska anpassas så att den är användbar, och det övar den här examinationen på. I den här specifika examinationen så är studenterna ombedda att förbereda ett underlag för en diskussion mellan en forskargrupp och en skola. Det är också angivet vad man önskar ha med i den här underlaget. I den här uppgiften har man också valt att variera det format som studenterna kan lämna in på. De kan antingen som vanligt lämna in en skriftlig text där det är angivet omfattning och att referenser ska användas.
Men här har också studenterna varit valfria i sin presentationsmöjlighet. De kan också få lämna in en video eller en interaktiv hemsida eller podd eller någonting annat kreativt. Fördelen med det fria formatet har visat sig att studenterna kan fokusera på ämnesinnehållet och inte bara på det akademiska skrivandet, som ofta kommer i fokus när det ska lämnas in skriftliga alster. Uppgiften är också formulerad så att det är tydligt var studenterna ska börja hämta information ifrån. Och det är också tydliggjort att man ska använda de begrepp som finns och de har lärt sig i kursen. Och några praktiska tips när man jobbar med öppna hemtentauppgifter som ska stimulera studenten. Precis som att man ska titta på syftet kan man i frågeformuleringen tänka på hur du bedömer svaren. Vad är det du vill se? Och är uppgiften formulerad på ett sådant sätt att du kan se det i de lösningar studenten lämnar in. Det är också viktigt att ha tydliga instruktioner så studenterna vet vad som gäller. Erfarenhet visar att det är också bra att de får öva på examinationsformen på något sätt inom kursen. Som lärare och examinator kan du göra olika begränsningar. Du kan göra tidsbegränsningar, hur länge studenten kan jobba med sin examination, men också begränsa antalet ord i en skriftlig inlämning. Det gör att studenten måste arbeta mer än att bara lämna ifrån sig det första möjliga resonemanget. Man kan kombinera om man vill ha flera uppgifter som är lite mindre eller få större uppgifter. Ett sätt att också motverka om man är osäker på om studenterna ska samarbeta med varandra är att skapa olika varianter på uppgifterna som studenterna får lösa. Genom att använda kamratåterkoppling som en obligatorisk del av examinationen blir examinationen ett väldigt bra lärtillfälle. Tanken är då att studenterna lämnar in ett första utkast på en skriftlig alster eller på en inspelad film eller vad de nu ska producera som sen kamraterna får bedöma och ge återkoppling till. Det har visat sig ge högre kvalitet på slutprodukten och att studenterna har en ökad förtrogenhet med vad som gäller. Vad är kraven för examination? Några praktiska tips om du vill jobba med kamratåterkoppling. Ge tydliga kriterier men inte en checklista. Utan försök beskriva vad i lösningarna du vill ha fram och vad de ska leta efter i varandras uppgifter. Det betyder att du inte heller ska lämna ut färdiga lösningar och svar utan försöka få dem att fokusera på olika perspektiv. Diskutera kriterierna med studenterna så de är förtrogna med vad det innebär. Hjälp dem att förstå vad det är som ska bedömas. Ett tips är också att du själv snabbläser och ger återkoppling på gruppnivå. Och när du gör kamratåterbedömning är Canvas väldigt smidigt verktyg att göra. Både för att samla in och att slumpa ut vilket utkast vilken student ska kamratbedöma. Ja, nu kommer vi tillbaka till det exempel som jag använde när vi tittade på hur syftet bestämmer utformningen av examinationen. Kursen RAMP 3 är en så kallad MOOC, vilket innebär att antalet kursdeltagare i kursen är mer eller mindre obegränsat. Och i denna kurs fick kursdeltagarna själva bestämma sin studietakt. Av den anledningen blir det svårt för läraren i kursen att bedöma alla kursdeltagares svar och därför användes istället kamratbedömning för bland annat denna uppgift. Kursdeltagarna fick först se en video av en arbetssituation som de gjorde en riskbedömning av. Och efter att de gjort den riskbedömningen fick de denna uppgift där de ska föreslå en riskreducerande åtgärd som de ska beskriva och förklara och de ska även motivera att den är realistisk att genomföra utifrån ett tekniskt, etiskt och ekonomiskt perspektiv. Dessutom ska de sedan beskriva en ny riskbedömning som skulle bli om man implementerade den riskreducerande åtgärd som de har föreslagit. Här kan vi se en skiss av de bedömningskriterier som kursdeltagarna utgick från när de gjorde sin bedömning av varandras uppgifter. Vi ska också säga här att varje kursdeltagare fick sina svar bedömda av flera kursdeltagare för att göra bedömningen mer säker. Vi kan se här att studenterna skulle bedöma svaren utifrån 2 olika kategorier. Dels skulle de bedöma den riskreducerande åtgärden
och dels den nya riskbedömningen av arbetssituationen efter att åtgärden implementerats. När det gäller den riskreducerande åtgärden behövde kursdeltagarna avgöra om åtgärden var realistisk och om förklaringarna och beskrivningarna var tydliga nog för dem att förstå. Dessutom behövde de avgöra om svaret var motiverat utifrån ett tekniskt, etiskt och eller ett ekonomiskt perspektiv eller ej. Precis som Ida var inne på tidigare är det viktigt att vara tydlig med vad som ska bedömas vid kamratåterkoppling. Här är det också viktigt att påpeka att det vid examination av vanliga kurser på KTK såklart är examinatorn för kursen som har det yttersta ansvaret för bedömningen av studenter och sätter det slutgiltiga betyget. Så om en liknande uppgift skulle ges i en kurs på KTH skulle kamratbedömningen inte vara den slutgiltiga bedömningen utan den skulle vara en del av examinationen och kunna användas som återkoppling för att studenterna ska kunna utveckla sina svar ytterligare innan de lämnar in sin slutversion för bedömning. Här har vi skapat ett ordmån baserat på några användbara verb som man kan använda sig av i uppgiftsbeskrivningar. I det tidigare exemplet användes verben föreslå, beskriv, förklara och motivera. Verben på denna sida är baserade på de högre nivåerna i Blooms reviderade taxonomi, eftersom det är de högre nivåerna i Blooms taxonomi som lämpar sig särskilt väl att testas i Open Book-tentamen eller hemtentamen. Och de större orden på denna sida är bedömningen av dessa. Värdera, analysera, tillämpa och skapa. Övriga verb på sidan är organisera, konstruera, argumentera, utred, problematisera, relatera, besluta, syntetisera, designa, utmotivera, utveckla, reflektera, jämför, diskutera och resonera. Som ni kan se är de mindre orden kopplade till det större. Till exempel skapa kan länkas till verben konstruera, designa och utveckla. Det finns såklart många andra verb som man kan använda sig av, men här har vi samlat några som inspiration. Vi har gått igenom lite av det här innan, men när man jobbar med hemtentamen så har man väldigt många möjligheter att variera. Malin pratar om att man kan variera uppgiftslydelsen. Den kan både vara textbaserad, som studenterna deltar, men också ljud och bild, video och målgruppsanpassa den. Likväl kan du också variera formatet på studenternas svar, om det ska vara text, data, handskrivet, ljud, bild, video och hur referenser ska angivas. Du kan också sätta det i olika kontexter så att det blir så autentiskt som möjligt, så att de får träna på att prestera på liknande sätt som de ska göra i yrkeslivet. Och precis som nämndes tidigare så tiden till förfogande de har att lösa en uppgift kan variera från timmar, precis som en vanlig SAS-tentamen, till dagar då de riktigt kan reflektera över sina lösningar. Här är det bra att nämna också att om man bara har några timmar på sig att skriva en längre text kan kraven på format inte alltid vara lika tydliga och hårda som när de har flera dagar på sig att utforma en prestation. Och sammanfattningsvis, som vanligt med examination är det syftet som bestämmer utformningen av de uppgifter vi ger studenterna. Hemtentamen passar att stimulera högre kognitiva nivåer och inte återgivning av fakta. Med detta menar vi inte att faktan inte ska återges, men det är bra att addera perspektiv på uppgifterna. Examinationen kan, som exemplet med kamratåterkoppling, också vara en väldigt bra läraktivitet. Pröva olika variationer på uppgiftslydelse och formatkrav. Och ett tips när det är skriftlig examination är att alltid systematiskt låta textmatchningsverktyget som finns på lärosätet, i detta fall Urkund, granska alla texter som en extra åtgärd. Och om ni vill veta mer så rekommenderar vi de följande resurserna. Tack!